Gör oss lika! Gör oss lika! Okej. Vad var det? Det är en kanot. Hjälp! Snälla! Ni måste gömma mig! Fort! Bär ner den i stubben! Chock! Vad har ödet lagt vid Kelsys fötter? Nej! Ingen tid för dagdrömmeri! Va? Vad har hänt den stacken? Försvinn! Jag slog för överslapen! Den är min! Var är jag? Du är i vårt gömställe. Jag heter Craig och det här är Kelsey och JP. Och Mortimer. Hon är förvildad. Hon är hungrig. Fort, hitta lite mat. Här är en chokladrulle och en törstsläckare. Okej, hon är förvildad. Du vilda, har du ett namn? Var kommer du ifrån? Jag heter Roxy. Och jag är just rymt från ett sova borta läger. Ett sova borta läger? Hur var det? Fruktansvärt. Mina föräldrar sa att det vore bra för mig att jag skulle få komma ut, träffa andra barn, få vänner som jag skulle ha kvar en livstid. På sommarläger känns det som att man är där på livstid. Det första de gjorde var att dra upp oss som boskap. Hus 12, hus 6, hus 8. Man är inte ett barn längre. Bara en blå tröja och ett husnummer. Efter det smälte alla dagar samman. Naturstigar till ingenstans. Kanotpaddlande tills mina fingrar hade så många blåsor att de såg ut som bubbelplast. Och maten. Inget såg ens ut att komma från den här planeten. Jag skrev till mina föräldrar, men de trodde mig inte. Så jag tog saken i mina egna händer. Jag väntade till läggdags. Och sen gjorde jag mitt drag. Jag paddlade så långt jag kunde. Tills jag gick i land här. Ingen fara. Vi ska hjälpa dig hem. Tack. Ja, jag ser vad problemet är. Du har en läcka. Men var inte rädd, jag kan laga den. Allt jag behöver är silvertejp. Tror du verkligen att silvertejp kan fixa det här? Åh ja, silvertejp fixar allt. 80% av JP's byxor är silvertejp nu. Jag kan inte ta av dem. Tejp! Ursäkta mig. Här har du. Tack JP. Wow, en hel sommar hemifrån. Du måste ha saknat massa grejer. Vad menar du? Som hemgrejer. Som med dina föräldrar gör helt perfekt pizza. Eller känslan av att gosa ner sig i sängen med magen full av pizza. Eller att vakna upp dagen efter och inse att det finns överbliven pizza. Jag saknar inte ett dugg. Inte ens pizza. Om jag skickades till något sova borta läger skulle Mortimer rädda mig, eller hur? Vadå om du inte var upptagen? Du är inte upptagen. Vad i... Du, Roxy, jag tyckte du sa att det inte fanns någon god mat på ditt läger. Nej, det stämmer. Jo, för jag hittade en påse ostbågar i din kanot. Jag stannade till Bianca på vägen hit. I din kanot? Du, Craig, vi har slut på tejp! Nej, jag behöver byxorna, jag är blyg! Åh, ingen fara, jag har en rulle till. Roxy, skulle du kunna... Den borde ligga bredvid häftstiften. Vet du vad? Jag borde kanske hämta den. Oh, hitta den! Vad? Det är bara, dina händer måste ha läkt väldigt fort. Du har inga blåsor kvar efter paddlandet. Små kampare allihop! Små kampare allihop! Det är min läkelevare!